Välkomna då åter till match mellan Sorunda och Forshaga. Och det är dagens andra match för Sorunda. Det blir enormt spännande att se hur det här går. Gjorde en riktigt bra första match. Och trummorna på plats. Härligt att höra. Forshaga är det enda värmländska laget som är kvar i SM-plusspelet. Står för motståndet. Och det är Sorunda som börjar med bollen. Sådär, då matchen igång. Oj, akta virket till dem. Våran speaker här, han är musikutbildad och har synpunkter på våra trumspel. Men däremot så är det bättre att vi spelar bra handboll och spelar bra trummor. Han har dessutom erbjudit en kamrat att komma upp och hjälpa till där, men vi får väl låta oss själva sköta det här med trummorna. 0-0 efter första minuten. Mycket avvaktande spel från våra lag. Tur. Ja, det är en nyanlagd arena så golvet är rakt. Vad tur där. Otäckt där, nära en stukning av foten. Ja, det är... Det var inte bra. Det är så jävla känsliga på att börja matchen. Att börja matchen. Att börja matchen. Att börja matchen.
ska inskriva på. Men när det här ska inskriva det, utan det bara är det. Så kan det vara. Ja, hoppas inte någon fara med Tilda här, men vi får i alla fall en liten, vad ska man säga, kostnadsfri timeout. Vilket jag tror var ganska behövligt efter de första 3 minuterna. Spelet är ganska låst och vi har 0 mål efter 4 minuter. Det brukar faktiskt aldrig inträffa. Och nu är det viktigt att gå in och stänka in den direkt. Nu får vi se. Nu kör vi. Det är bra. Det där var viktigt för mig. Snyggt, Jula. Tekniskt fel igen. Aj. Kom igen nu, Soren. Thank you.
har kört 8 minuter och vi hämtar tillbaka spelet lite grann. Vi har 3-3 i den här trevande inledningen av den andra matchen i ungdoms-SM i Alingsås. På en Forshaga-spelare och straffkast dessutom. Hoppas nu att Sandra sätter den här. Halvan av första halvlek. Det står 3-3. Väldigt tillknäppt spel från båda lag, det vill jag säga. Bra, bra försvar från båda. Ord nu från lagledningen. Vi har alltså bara 3-3 efter 11 minuters spel. Ja.
Jansson. Ja, då drar vi på en straff åt rätt håll. Och det blir Tilla den här gången som får chansen att lägga den. Har satt alla hittills i turneringen. Bra. Ja, det var fint. Nu är vi åter i rätt läge. 4-3 till solen. Publiken har börjat höra på domaren helt plötsligt. Det har aldrig inträffat tidigare. Men... och tekniskt fel. Storunda har börjat lite trögt där nu då. Jag tror det får slut. Ja, då har vi snart 15 minuter gått och vi har 4-4. Otroligt lite mål i matchen. Kämpa vidare. Alltså Torsland hade bara gjort 2 mål långt in i första halvlek. Och mot de här, de blå hade gjort 2 mål. Ja. Är det 2 då? Ja. Lite bättre. Bort att se. En väldigt fin episod av matchen där Jossan går in och gör en kanonräddning, returen utav Agnes och uppspelet till Isabel som sätter den snyggt i mål. Thank you.
timeout igen. Mycket jämn första halvlek. Jag tror att det är svårare, blev jämnare än vad vi trodde att det skulle bli. Kanske lite underskattning av det här Forshaga värmländska laget. Alltså vi har en enmålsledning med 5-4 efter 16.45 in i första halvlek. Nu går vi ut och drar iväg till ett par tre målsledning för andra halvlek. Kör stenhårt. Fint av Jossan att rädda den. Fint hemarbete också. Och viktigt, det står 5-5 och det är 2 minuter kvar utav första halvlek. Aj, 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 aj. Spring. Turerna där så hade vi haft den här bollen. Det här var synd. Härligt. Mycket snyggt. Kanon Vilma. Mm. Då har vi halv minuten kvar och försöker hålla tätt sista 30. Skador nu. Vi har 7 sekunder kvar enbart utav första halvlek och hoppas de coachar till det här nu så att vi får in en boll. Använd tiden här nu då och diskutera hur vi ska få in bollen på 7 sekunder.
Det gör vi inte. Vi får lita på att tjejerna själv har någon idé här nu. Hur man ska få in boll på 7 sekunder. Och vi har alltså 7-6 till Forshaga efter första halvlek. Där har vi alltså 7-6. Jag brukar prata med mig själv. Vad heter din dotter? Isabel. Hennes mamma här eller? Ja. Hon sitter på tredje raden. Först till öppet med vitt. Och svart halsduk. Okej. Vet du vem det är eller? Nej, jag undrar liksom en mat. Vi har ju lärt känna dig här uppe nu. Vad sa du? Jag har ju lärt känna dig här uppe nu. Jag skulle bara veta vem. Om du var själv här. Sitter hon nedanför och med röd jacka? Ja, precis. Här har vi alltså panelen. Här har vi panelen, expertpanelen. Vad säger ni om första halvlek? Ja, det är ju en kolsvag match, får jag säga. Ja. Forshaga heter det, va? Ja. De är revanschsugna. Stor förlusten mot Torslanda förut. Ja, hur är en vinst i ryggsäcken här? Hörde ni, Torslanda, hur mycket vann de med första matchen? Det var mycket. Det var mycket. Oj, ja. Så jag skrivit upp. Ja. Alltså, med 10 tror jag, och minst. Ja. Ja, de blir svåra i gruppen, Torslanda. Torslanda är väl tippade och går vidare. Ja. Så som man säger. Ja, är det så? Nej, vi är ju på ett lag också. Och Isabel är det på. Du är med. Vem är Isabel? Då ska vi se. Då går vi igång i andra halvlek. Med ett underläge. Och det är ju så att det här... Forshaga-laget förlorade stort mot Torslanda. De är väldigt revanschugna. De ska hålla sig kvar här i SM. Så jag tror att det är viktigt nu att vi knyter upp säcken och vinner den här matchen. Annars blir det jobbigt imorgon när vi ska möta Torslanda. Som att det är avgörande match för att gå vidare i nästa steg. Imorgon eftermiddag. Så kom igen nu! Pass på de här också. Ni ser hur aktiva de är. Trummar och trummar. Och hejar. Bra försvarsspel. Vad
Säg det. Sikta mot stjärnorna. Oj, stolpe ut. Det var jobbigt. Det var nästan en sådan renskott. Det var synd där i de avgörande situationerna på linjen. Bra brutet. Jättesnyggt. En fot på motståndarlaget. Vi får bollen. Det var bra. Unikt, vi har gått 4 minuter av första andra halvlek och vi har inte ett mål än så länge. En väldigt knäpp, stark försvarsspel förmodligen. Det gör sig illa i skottögonblicket, vilket givetvis är väldigt besvärligt. Vi har fått lite goda råd här på uppe i studion och när vi får de här möjligheterna till ja, det var fint. När vi får möjlighet att trycka så måste vi göra det, säger de här uppe. Och vi stannar upp för mycket. Kommer från expertpanelen. Så
vilket snyggt inspel. Sådär. Hoppas det är lite mer igång nu. Och stolpe, stolpe igen. Vad står det nu? Nummer 13. Ja. Ja, då är det kvitterat igen då. 9-9 efter 7 minuters spel. Men trenden är bra, så kör nu. Försvarsspel och skottet tvingades långt utifrån och gick solidus över. Då ska vi se. Vi gör alltså 9-9 efter 8 minuters spel. Att bli en gastkramande avslutning på den här matchen. Det var alltså bara 9-9 efter 9 minuters spel. Vi får bra hjälp på publiken nu, det är härligt att höra. Stressa säkert Forshaga och de tar timeout. Nej, ingen timeout. För mig obegripligt avblåst, men det var bara ett byte. Det blev tur, det var stamp på linjen. Nu ska vi se här. Och tekniskt fel. Och vi har första halvan av andra halvlekgången och vi har 9-9. Jossan gör en stabil insats i målet, det är skönt. Och går åt den här match. När vi inte kommer igenom deras försvar. Kant förut. Ja. Där gjorde vi också. Ända fungerar ju.
trycka när vi får de här lägena. Vi får klara instruktioner här uppe från, från studion. Där vi måste passa på att trycka när vi får chansen. Helt rätt. Enkla mål. Viktiga. Jag tror att det är tredje gången i matchen till att pricka stolpen här uppe. Vi har alltså 12 minuter spelade och det står 10-10. Skönt att motståndarlaget också kan träffa stolpen ibland. Ja, där är vi inte med. Mycket slarv i försvaret gör att vi släpper in mål helt i onödan. Nu har vi timeout, Sorunda. Alltså bara 7 minuter kvar och vi ligger under med ett mål, så det är inte mycket vi ligger under med om vi har bollen, så det är ingen fara, men spelet i den här matchen har inte varit helt övertygande, så att vi får hoppas vi knyter ihop säcken här nu. Vi har 11-11. Sandra är åter inne på plan. Det är skönt att se. Fantastiskt till där på att träffa ribban. Jag tror att det är femte gången den här matchen. Ja, det är bra försvarsspel, reder ut det här. Där får vi en utvisning på Forshaga-spelare när det är 5 minuter kvar av matchen.
bra. Hoppas vi kan dra nytta av det här övertaget nu då. Jag tycker huvudarna hänger lite grann på spelarna. Men... och stod på linjen när han tog bollen i andra laget. Det gör att vi fortfarande har kvar bollen i spel här, får vi se. Jag vet inte vad det var för någonting här. Någon form av offensiv. Ett bra försvarsarbete, vilket gör att vi hänger kvar i matchen. Vi har mycket problem att få hål på det här försvaret i den här matchen. Hilda står och laddar på kanten. Det är meningen att hon ska få bollen snart. Det är bra, vi måste våga i de här lägena och gå in och söka utmaningar i anfallet. Och Hilda lägger straffen. Hon har inte missat någon hittills i turneringen. Hoppas hon håller i den trenden. Jag tror att Pamme 17 gick i ribban den här gången också. Men den tog i ribban och in, och det var skönt. Vi har 12-11 och det är 3 minuter kvar av matchen. Inövad variant, släppa ut Silla på kanten och dra in den där. Jättebra. Ja, snyggt. Enkelt och viktigt. Just nu enormt viktigt. Vi har alltså bara 2 minuter kvar av matchen och vi har 13-12. Bra kämpat i försvaret. Mycket bra arbete. Och vi har 2 minuter kvar av matchen när vi har 1 måls överläge och vi har bollen. Det här anfallet är enormt viktigt. Stå emot det här anfallet. Minuter kvar. Nu har de haft bollen i över en minut, så nu måste väl handen komma upp snart. Nu är handen uppe.
Och jag tror faktiskt att vi får bollen där med 40 sekunder kvar. Handen var uppe och de kastade in timeout-kortet. Jag vet inte hur det fungerar där riktigt, men blir det som så att de får skjuta möjligtvis eventuellt? Det var lite onödigt spännande faktiskt. Då ska vi se hur de gör. Vi har alltså hand uppe och de gör nog förmodligen ett avspark, höll jag på att säga. Ett avkast som är pressat. Nu kommer det lugnt. Det var bra att de höll i bollen här. Och vi har timeout. Och bollen, och det är bara 25 sekunder kvar. Ja, det var bra. Bra fortsatt med en timeout där. Fick några sekunder gå. Publiken här uppe är lite nervösa också, ser ut som. Men jag ser här att de hejar på bra. Och då kör vi sista. Ta det lugnt. Ta det lugnt, ta det lugnt. En enorm, enorm tur på en förhållandevis svag insats av Solvallaget under det här året. Faktiskt inte har förlorat en enda match. Jo. Väldigt, väldigt fina matcher. Bland annat den första matchen idag mot H43 där man spelar mycket starkt. Men det här gör ju att vi får en lättare resa och kan i princip nu vara klara för nästa omgång med endast en match kvar då mot Torslanda. Dock så är det ju så att Torslanda går förmodligen vidare i nästa omgång och matchen imorgon blir ändå avgörande på grund av att man tar med sig poängen från morgondagens match i slutspelet imorgon eftermiddag. Så att det är full fart imorgon som gäller mot Torslanda och det krävs vinst. Tack för att jag från Alingsås för idag och se fram emot morgondagens match.